Sådär. Hur mycket väger kattungen efter en vecka? Och Då måste vi veta hur många dagar en vecka är. Och En vecka är lika med sju dagar. Så Då sätter vi igång och räknar. Då skriver vi Y. En är lika med tolv gånger sju adderat med hundrafyrtiofem. Tolv gånger sju adderat med hundrafyrtiofem och då får jag det till 229 gram så svar efter en vecka väger kattungen 229 gram